tittare. Jag menar, jag var uppe på 8 tittare när jag körde Resident Evil. Och det är synd, men... Vad gör man? Man kan ju inte tvinga folk till att kolla. Ska se om jag kommer igång också här. Känns som att jag kommer liksom... Man har mer delay typ. Vad är det? Är det så sjukt delay? Jag har inte ens startat spelet. Ja, nu startar jag spelet. Wow. Twitch, what are you doing, man? Okej, men jag kan ju säga så här i alla fall att om Hugo kollar på denna i efterhand, så jag tror att jag kommer bara köra Link to the Past vanligt, just för att jag gillar att spela Link to the Past vanligt. Och jag brukar inte köra så jättemycket så här challenge runs eller annat sånt där. Det kommer bara liksom bli en helt vanlig playthrough bara för att ha den. Bara för att ha den, typ, jag vet inte. Så att det kommer nog bli som en vanlig playthrough. Jag kommer även kunna köra lite blind också. Om allting går som det ska. Det är ju liksom lite tokigt när jag får så lite tittare. Jag vet inte vad som kan vara felet dock. Oj. Ah. Jag får med att man hoppar upp här. Det gjorde man inte. DuckTales 2 har en annorlunda fysik än ettan. Så mycket kan man ju säga. Och jag kommer knappt ihåg någonting, ärligt talat, vad man ska. Även om det var kanske knappt en månad sedan jag spelade detta senast. Skulle kunna köra även Chip and Dale Rescue Rangers 2 också. Bara för att prova och se, så har jag liksom ganska mycket material att se hur det kommer att bli. Det var nära. Nej, jag måste vänta tills... Jag måste vänta på nästa tåg där. Nice. Så. Det var typ lättare på PS4-kontroll. Nej! Ja, jag skulle studsat på honom. Du med. Det var ju lite pinsamt. Så och så. Ja, visst ja. Nu vet jag vad som kan vara felet. Jag har nog glömt att lägga delay på micken. Jag visste att det var någonting som var lite konstigt. Bekräfta. Så, nu kanske. Kanske är det okej i alla fall. Vi kan prova en liten synkprov. Bra. Så, hopp, hopp, hopp. Så får vi se. Så, nu kanske. Kanske är det okej i alla fall. Vi kan prova en liten synkprov. Bra. Så, hopp, hopp, hopp. Ja. Wow, vad ljudet lät annorlunda, spelljudet. Jag märkte det bara nu när jag lyssnade på streamen. Konstigt. Det var konstigt faktiskt.
alla varit med om det innan. Men det ser att ingen är här i alla fall och kollar när jag streamar. Jag streamade ju Resident Evil innan, så att jag skrev ju typ att jag är snart tillbaka, så att jag skrev i alla fall att jag skulle streama mer. Han här har typ har ett speciellt mönster. Jag har en typ dubbelveta snart här. Så. Och sen så glider ni inte. Han gör W igen. Och nu glider han ner. Inte W. Men jag menar, det här verkar ju funka i alla fall att streama. Special energy kan vi köpa. Ja. 30 000, vi kan... Nej, jag vill inte ha något mer. Kan vi... Skottland va? Är det dit jag brukar gå? Men det är typ lätt för mig att bara kunna köra... Jag kanske kör typ Dactus 2 och Chip and Dale Rescue Rangers 2 idag, bara för att... Så kan jag ha skrivit dem som att jag har playthroughs på dem på Twitch också. Man får ju inte vara dum. Det är typ mer det jag kommer att göra med Let's Plays, att jag gör dem live istället, alltså att jag spelar. Och sen så lägger jag upp dem som playthroughs. Dock kommer de bara kanske på Twitch. Kanske. Jag vill ha lite mer. Oj. Vill ha lite mer fokuserat kanske om det. Ska upp på YouTube. Onda YouTube. Nej, nu kollar jag bort. Och så upp har jag för mig. Och sen så höger. Nytt. Uppåt ska vi. Vänster. Det finns sån här achievement typ att klara det här spelet. Under en timme var det va? Eller var det 2 timmar? Det är bossrushen som man ska kanske klara under en timme. Och det gjorde jag ju. Men... Jag tror inte jag tagit den regimen. Jag är lite osäker. Och nu kör jag på 16:9 mode på min TV också. Lite korkat egentligen, men... Så. Jag kan göra så här att jag kan skriva lite snabba. Jag kan dela faktiskt. Dela Twitter. Provstream där jag spelar DuckTales 2 och Chip and Dale Rescue Rangers 2. Rangers tweet. Så, nu är den tweetad. Tweeten är tweetad. The tweet is up. Jag kan plocka bort den. Den kom upp. Bra. Um,
sen så chatten uppe. Så jag ser om någon kommer eller inte. Vi köper extra liv. Det kan vara bra att ha. Nej, vi ska inte ha någon mer nu. Vi har inte tillräckligt med pengar. Vi behöver 800 000 så att... Ska vi köra nu? Nej. Jo, det gör vi. Vi kör nu. Nu. Klick. Så, nu. Två. Nej, så det var lite synd att jag inte fick igång det Twitch Alert-grejen där bara. Jag får kolla det sen. För det kan vara så att jag måste ladda hem någonting. Åh, nej. Åh, okej. Att jag måste ladda hem typ det här Twitch Alert-programmet där för att jag ska... För att jag ska få igång det. Är det inte det här spelet man bara kan få typ 4 prickar? Eller kan man få 5? Men varför måste jag kolla bort från skärmen? Så. Sen ner var det va? Är det inte det här där man... Nej, det är här jag ska. Nu känner jag igen mig. Och ner ännu mer. Så fortsätt. Det här spelet har jag också faktiskt 100% tagit bonus. Ja, alla skattkartor och tagit extra banan och sånt där. Det var kul typ. Nej, men det var kul att göra det en gång i alla fall så. Aj. Sen vet man inte om man. Det är väl så egentligen med det mesta när det gäller med 100% av spel och sånt. Aldrig varit så mycket för att 100% av spel. Så att okej. Men så skojar du. Här har jag en till scen. Och så en till. Nej, varför vill du inte? Så. Så ja. Typ sådär ungefär gör man för att klara den där bossen snabbare. Någonting i den stilen. Special energy. Ja. Men nu har jag nog 5 prickar tror jag. Jag vill nog ha Egypten. Egypten är en ganska cool bana. Jag tänker ganska mycket på Pharaoh Man. På den här banan. Jag frågar mig själv nästan, har jag lagt... Ja. Jag skulle egentligen vilja ha liksom alla play, alltså live playthroughs på Twitch egentligen så här. Så typ... jag är lite förvånad över att jag inte streamat typ Quackshot och sånt. Jag vet inte, det kommer nog dröja lite tag innan jag kör Quackshot. Känns som... Det är typ där jag ska. För att vara det, men... Alltså min kontroll på min Twin 5 kommer börja bli ganska så dålig nu. Så... Just det. Så, nu kan jag klättra upp där.
Nej, så jag kan väl bara slå som vanligt så. Ja, så var det. Jag är inte upp igen där. Jo, det. Sen något sånt där. Sen ner. Jag borde kanske skrivit egentligen vilket språk jag snackar. Men det känns som att det är ganska obvious. På något sätt. Swedish Game Freak. Så. Och så sista träffen. Så. Åh nej, DuckTales 2 spoilers. Ja, dem spoilers. Du får göra som du vill, Hugo, om du vill kolla eller inte. Jag kommer nog bara köra igenom detta och Chip and Dale 2 faktiskt. Så har jag dem köra bara för att. Bara för att faktiskt, jag är lite. Varför köper jag Continue Globe när jag kan köpa extra liv? Det finns typ ingen anledning kanske att kolla riktigt om man inte har något intresse. Nej, lyssnar jag annat för mig ändå. Nice. Nej, men eftersom jag kör på Twitch så alltså när jag väl kör på Twitch och så. Så. Lurk mode. Så kan man ju köra mycket mer blind också. Så att det du kan göra det är att du faktiskt kan lämna förslag. Man kan ju lämna förslag på spel som. Som du skulle vilja se att jag typ streamar någon gång. Jag kan i alla fall ta förslaget sen får vi se vad, om det händer inte. Men det är i alla fall lättare att kunna köra blind på streams än att göra det på Let's Plays. Plague of Shadows och Spectre of Torment såklart. De skulle jag absolut kunna köra. Jag hoppas bara att liksom min stream setup skulle klara det för tillfället. Däremot sen i framtiden med internet och allting så skulle ju det absolut inte vara några problem. Det borde funka tycker man. Så snabbt, det är inget Sonic direkt liksom. Så det borde funka tycker man. Och nu är ju även Spectre of Torment ute i Europa på Wii U. Så att. Och jag har inte kört Plague of Shadows än. Så det kan ju faktiskt vara något som är intressant. Så tack för förslagen. Tanken var ju, vi pratade om det lite grann ju, att jag kanske skulle göra blind let's play på dem. Men på ett sätt så kanske det passar bättre med stream. Nej just det. Jag hade velat se Tare streama Spectre of Torment. Jag vet inte om han har spelat. Han har inte lagt upp det som biten på backloggery så att jag tippar på att han inte har klarat av den. Nej. Nej, gå ner. Så. Och sen även som du säger med RPG och sånt där.
ett spel som man har haft lite så här, det var ju det här med Superstar Saga och så, men samtidigt så jag vet inte riktigt om jag vill påbörja Superstar Saga. Jag har Superstar Saga på Virtual Console på Wii U. Men problemet är att om det är så att det är liksom klart att om det är så att det kommer att komma en remake till 3DS, så skulle ju jag vad heter det? Om det kommer en remake på 3DS så vill jag ju helst egentligen spela där, än att jag kanske börjar igång på originalet och sen så helt plötsligt kommer den ut och då måste jag pausa mitt i och spela remaken. Då är det bättre att jag kör remaken. Då hade det nästan varit bäst med typ Partners in Time, men jag vet inte. Alltså du behöver inte kanske inte känna dig att man jag vet inte vad det är. Du behöver ju såklart inte känna att du inte kan ladda upp LPs längre, bara att du inte kommer ha dem på schema. Nej, jag förstår vad du menar. Jag tror att särgrejen med mig, alltså jag vet inte riktigt om det kan ha varit så att jag tyckte om att inte ha den där pressen längre på mig, att inte ha något speciellt schema. Det här med liksom att jag kunde välja om jag laddade upp varje dag eller att jag laddade upp när jag väl kände och kunde för och sånt där. Men det blir liksom så här att laddar jag inte upp enligt ett schema så kommer det typ aldrig bli av. Och det kommer att göra mig olycklig i längden också, känns som. Men det, ja, vi får se. Mycket, mycket kan ju ändras också med det med Plague of Shadows och sånt. Det är liksom bara det att alltså jag kan ju vara lite inte kanske envis eller så, men problemet är att jag kanske har hållit fast lite för mycket vid mina kära spel DuckTales och Super Mario Bros 3 och A Link to the Past och allting. Men samtidigt så har jag ju spelat ganska mycket annat spel också. Och när jag väl har klarat det så har det väl blivit att jag bara klarat det en gång och sen inte rört det så jättemycket mer. Wind Waker till exempel klarade jag en gång och har inte spelat det mer sen efter det. Och då för mig i alla fall blir det svårt att göra en Let's Play när jag inte kanske är riktigt förberedd. Det skulle bli en som det blir nästan som att köra halv blind igen. Och jag vet inte om det skulle vara lika roligt egentligen att kolla på det. Och då blir det typ att då blir jag kanske färdig vid avsnitt 200 eller någonting när jag väl blir färdig med spelet. Och visst, det är ingen speedrun eller någonting sånt där, men det blir ändå liksom roligare tycker jag i alla fall när man ser att den som spelar är förberedd och liksom han kan spelet och så.